Linköping är Sveriges åttonde största tätort med över 115 000 invånare. Linköping är även en gammal militärstad. Bland stadens mest kända landmärken finns bland annat Linköpings domkyrka, Sankt Lars kyrka och det gamla vattentornet. Denna skulptur heter Metamorfos och har funnits sedan 2005 i Järnvägsparken. Ända sedan 1100-talet är Linköping den kyrkliga centralorten för Östergötland, Småland och Gotland. Ortnamnet nämns för första gången 1103 i Florenslistan. En lista som skrevs av en munk i Florens, därav namnet. Linköping nämndes då som Liunga Kaupinga, som är en sammansättning av ljung och handelsplats. Linköping är staden som anses vara flygets vagga i Sverige. Redan 1912 startade Carl Cederström en flygskola på Malmen. Under andra världskriget och kalla kriget upplevde staden en stark tillväxt tack vare Saabs tillverkning av stridsflygplan. Som etablerades 1937. ...1975 blev Linköping en universitetsstad, som också gjorde att befolkningen i staden utökades kraftigt. I början av 1900-talet bodde det nämligen mindre än 20 000 personer i staden. Något som fortfarande ständigt ökar med tanke på antalet studenter som väljer att studera i staden. Under åren har även Linköping intagit en position som en av Sveriges ledande miljöstäder. Efter att ha genomfört en rad åtgärder på biogas- och fjärrvärmesområdet, svensk biogas producerar nämligen biogas åt stadens bussar, vilket sker från slakteriavfall och annat livsmedelsavfall från lokala aktörer.